Ja, Ola Albrektsson, välkommen. Tack. Du, jag googlade på dig och då kom jag in på köket.se som är en sajt där jag är ganska ofta och letar efter recept. Och där hittade jag våfflor på proteinrikt insektspulver. Jag hittade kålrabbiknyten fyllda med bidrönarlarver och jag hittade kåldolmar på mjölmask. Har du många besök på de här recepten inne på köket? Det vet jag inte. De skickar inga rapporter. Nej, de gör inte det. Jag tänkte att det ändå stack ut lite grann på en sån här matlagningssajt. Ja, det gör ju det. Jättekul. Du har varit på Go'kväll och lagat mat, du har varit på Nyhetsmorgon och du är någon slags insektsfanatiker, eller? Fanatiker skulle jag inte säga, men jag skulle säga Sveriges insektskock kan jag titulera mig som. Det är du verkligen. Men jag är nog Sveriges enda insektskock också, så det är svårt att ta den titeln. Ja, men ja, någon måste ju vara pionjär. Ja, precis, precis. Välkommen till den insektsfulla konferensen. Först ska du prata en kvart ungefär och sen så kommer vi alla att få gå ut i foajén och bli bjudna på lite goda grejer. Ja, bra. Varsågod. Precis. Nu tror jag att jag var lite klantig att jag hade ingen HDMI. Men jag kör bara så här. Jag har bara massa äckliga bilder på insekter. Så det är ingen här som tycker att insekter är äckliga. Nej, precis. Nej, men Ola Albrektsson, som sagt, jag kör bara en kvart och sen så får ni sträcka på benen och så kan ni få lite tilltugg så energin går upp igen. Jag är tidigare kock. Jag är utbildad måltidsekolog och jag är även delägare i ett livsmedelsföretag som producerar tempe. Samt så just nu så är jag även delaktig i en verksamhet som driver projekt för att främja det gröna näringslivet i Örebro. Och den här verksamheten heter då Agro Örebro. Min nästa bild så brukar jag alltid på sådana föredrag när jag pratar om insekter och för att inspirera mat. Då har jag en stor bild som visar en kvinna som äter en sked mjölmaska. Och jag frågar ju alltid hur många här har ätit insekter. Och det brukar ju vara en ganska låg siffra. Max 5% av sällskapet brukar ha ätit insekter tidigare. Men så byter jag till en annan bild. Där jag visar en produkt och tomatkross och choklad. Och när jag frågar publiken vilka som ätit de här produkterna, då har ju alla ätit det. Och då säger jag, ja, då har alla ätit insekter. För vi har ju då naturligt i de här råvarorna så finns det ju insekter i. Och jag var ju också en liten galen unge som sprang ut i skogen och åt myror i skogen för att impa på kompisarna. Jag tror att också några stycken här också har gjort något liknande. Men när jag har jobbat med insekter nu sedan 2014, då är ju allt det här usch, fy, nej. Alltså alltid en tillbakaställande kring det här typ av livsmedel. För vi ser ju inte som livsmedel den här delen av världen. Och det är ju någonting som jag brottar konstant med som kock helt enkelt. Men jag också ser det som en liten utmaning. För om jag får någon att testa insekt som är väl tillagad och på rätt sätt, då blir det oftast en oj, jaha. Och då börjar väckas lite nya tankar. Och det är den jag nästan drivs av när man får ändra någons annans perspektiv på en råvara som den personen inte tänkte är en råvara utan är bara någonting som finns i komposten eller ute i skogen. Men två andra råvaror som inte är så gamla i våran måltidskultur, det är ju svamp och potatis. Svampen så ansågs ju som gift under svälttid. Den var ju totalt förbjudet nästan att plocka den i skogen och äta den. Man tog nästan bark från träden och spädde ut i mjölet. Och nu ser vi ju svamp som en premiumprodukt och allsidig produkt. Man kan ju köpa tryffelsvamp för 120 000 kronor kilot. Och sen så är det här, nu är det perfekt svampperiod. Så i helgen ska jag faktiskt ut och plocka mina kantareller och blomkål och alla möjliga. Så det har ju förändrats. Och när vi kollar på potatis som är då en tredjedel av vår nationalrätt. Den har inte funnits så länge heller. Så jag ser att det här kommer ju ske ett skifte. Men det beror på hur lång tid det tar. Nu har jag hållit på med det här snart 8 år helt enkelt. Och det har ändå skett lite förändring, men inte så mycket än. Om vi tittar på ett annat livsmedel som är ännu mer nyare i våran kultur, det är ju sushi. När jag gav sushi till mina morföräldrar, de vägrade äta råfisk. Det kom väl in på slutet på 80-talet och nu finns det ju nästan varje kvartershörn i Stockholm. Så det,
konstant förändras och jag vill verkligen se den här förändringen också. Nu har jag en jättebra bild här, men jag kan förklara den. Problematiken jag bemöts är ju det här när influencer, när kockar ska servera en rätt och sen så har de bara gjort det någonting och sen stekt larvor eller syrsor och bara slängt det på rätten. Jag säger det här är ju en viss, det är lite käppar i hjulet för mig som verkligen inspirerar om att äta insekter. För jag anser att man kan inte bara ta in en råvara som enligt forskning visar på att majoriteten av västvärlden som associerar insekter med mat tänker som parasit, sjukdom, förstörelse. Och då är det så att det här är ingen mat. Och därför ska vi inte bara tänka oss att äta eller servera insekter som man gör i andra delar av världen, exempelvis Thailand där man har friterade syrsor och lägger på rätten med något annat. Så man ska inte, för när jag själv äter insekter och sen ser jag bara en näve insekter som slängs på det, då ser det ut som att någonting har, de här insekterna lever och går in i livsmedlet. Och det är verkligen det är vibbar som bara säger nej, det här är inget jag vill äta. Så därför ska man ju då titta på, se lite grann som när vi kollar på våra andra animalier. Nötkött till exempelvis. Vi äter ju inte hela kon. Utan först har vi en ko, sen processerar vi den och så gör vi en rätt. Och en av rätterna som jag lanserade med Anders bok här, det var ju kåldolmar. Då gjorde jag en mjölmaskfärs helt enkelt och bakade in det här. Och Aftonbladsreportern, tror jag det var, när hon åt det här, hon bara, men det här är ju inte insekter. Jo, nej, men det här smakar som vanlig färs. Ja, men exakt, det kan ju bli så här gott. Så det handlar om att använda det rätt, inte bara steka och lägga, vara lite lata helt enkelt. För det blir bara provokativt. Så titta på hur äter vi mat? Och sen så kan man göra liknande. Och då är kåldolmar perfekt. Och de här maträtterna, eller snacksen jag har med mig ute nu, man kommer inte kunna se det, men man kommer kunna smaka det. Och det tror jag är det första steget för att verkligen få in det i en acceptans helt enkelt. Och en av de här insekterna jag har med mig idag som Nils här nu är entreprenören i Sverige är ju mjölmask. Nu är det så att Nils du producerar främst för att få fram ett pulver eller protein helt enkelt i första hand. Jag som, eller både och kanske, men där är mest pengar, det vet jag. Men för mig som kock, jag tycker det är problematiskt när vi pratar om protein, vi pratar om komponenter. Jag vill ju titta på textur och smak. För i början när jag jobbade med insekter, då var det problematiskt att jag fick bara tag på frystorkade insekter. Och det är som när jag väl som kock kommer in i ett kök och ska börja göra någonting som är lagom med något som är frystorkat. Det blir som begränsning för mig. Så det är, för mig är ju mjölmaskpulver likadant som köttpulver. Hur många här har lagat mat med köttpulver? Det är väl det är lika innovationsdödande som vad som helst. Så sen när man väl fick tag på levande eller döda eller jag vet inte, frysta mjölmaskar som inte har blivit frystorkade, då kommer vi helt andra texturer fram. Då kunde jag börja experimentera med majonnäs till exempelvis. Det är ju, äggula är ju, har en bindande förmåga som kan binda vatten och fett. Så man mixar äggulan med olja så blir det en porös och härlig sås. Samma effekt eller förmåga har även många larver. Även mjölmask. Så då kan vi byta ut äggulan och sätta i mjölmask. Mixa den, hälla i olja, hälla i senap och citron. Och så har vi en majonnäs som har till och med väldigt äggig smak. Och det kan man ju, den har ju lite mer brunaktig i tonen, den är inte lika vit. Men då kan man ju addera olja eller örtolja eller en bearnaise eller vad som helst. Så det finns mycket sådana här saker. Okej, om det har samma förmåga som ägg, då kan vi titta på andra tillbehör eller rätter som vi gör. Glass, då måste du ha ägg. Ja, men då kan vi göra en glass med mask istället för ägg. Så det finns mer och mer man kan jobba med här. Och sen bara steka lite mjöl. Och en av rätterna jag har nu, då har jag faktiskt gjort färs på mjölmask som jag tycker att det ser identiskt ut som vanlig färs. Det är lite lättare i texturen, det är inte lika fast som nöt och fläskfärs. Men den ser verkligen identiskt ut som vanlig färs.
Och en bidröna larver som kommer också vara en insekt ni kommer få smaka där ute. Den är ju någonting, något helt annat enligt min aspekt. För det är ju, när jag väl fick tag på den, då var det, får man ju en kaka helt enkelt. För bidröna larver är ju en restprodukt. De här larverna blir inte pollinerade utan de skärs ut oftast och slängs eller ger till höns eller grisar helt enkelt. Så det är sånt, det är bara en, om vi hittar användningsområde för det här, det blir bara plus för honungsproducenter. Och när vi börjar jobba med bidröna larver, då är det, de har ju, det är som du som en larv och sen så är de helt rinniga på insidan. Det är bara ett skal kan man säga, så man kan ploppa dem nästan. Ser inte så aptitligt ut. Men sen när man tillagar dem, då har de en texturen som en räka eller kräfta. Och sen så när man väl börjar jobba lite grann med det där, vilka smårätter har vi räkor till? Ja, men det är ju skagen. Jaha, men då tänkte jag, kan jag göra ett skagenknyte till er ute? Fast det är gjort på bidröna larver. Och det här är bara början, ser jag. Förra veckan träffade jag Stefan Eriksson. Den kocken som bestämmer vilka råvaror som ska vara på årets kock och en av Sveriges bästa kockar. Och vi två gjorde en workshop med de här bidröna larverna. Och vi hade då plockat under en hel säsong på två olika gårdar. Och det är då olika pollen då helt enkelt. Och vi bollade tankar och smakade, testade tillagningsmetoder och han blev helt okej, när kan jag få tag på det här? Och det är så, och han har ju 5000 kockar som följer honom och då handlar jag upp lite på Instagram och sen så börjar kockarna börja höra av sig till honom. Så nästa, nu är den bidröna larvsäsongen slut och det han gick igång på det är ju att där kan vi prata om terroir, vi kan prata om en viss plats har en smak och det blir lite svårt industri, men bidröna larver, det blir, där ser jag en premiumprodukt i hela restaurangsegmentet faktiskt. Så man kan bara få en viss period på året och man kan då ta nu riktigt bra betalt för det, de här kockarna är galna och de kommer ju kunna betala vad som helst för detta. Och han börjar experimentera direkt tankar liksom med det här rätterna ska vi göra. Så det där kommer ju mer och mer, det är bara att man måste inspirera rätt människor. Sen så har jag en annan bild som jag har gjort mig lite annat känd för och jag har inte med den här insekten för jag får inte servera den. Och det är då röd skogsmyra, pissmyra eller vad nu man kallar det. Och den är ju en fantastisk smakhöjare än rätt. Ta bort citron, addera myror. Det är det jag ser. Och sen så kommer alla bli, oj vad är det här för något? De kommer inte glömma den rätten. Så jag vill jobba med det här med smak och upplevelse och hela insekter som är så intakta som möjligt. Ni vet inte hur länge jag snackat, det är ungefär en kvart. Va? 13 minuter, ja. Och för det är det som är hela tiden med mig och hur jag vill lyfta fram insekter som ett kockperspektiv. Gör en rätt. Jobba med smaken, få folk att vilja testa det för det är någonting som de känner igen. Och sen när det smak kan man absolut addera från olika sätt. Men när man har så intakt råvara som möjligt då kan man ju verkligen utnyttja smakerna som är från huvudråvaran. Vi pratar om mjölmask. Då har vi då efter min studie i Grythyttan en sensorisk analys över en panel. Då fick vi fram då att de starkaste orden i mjölmask är ju umami. Det är spannmål, det är nötighet. Och de här grejerna det känner vi igen när vi väl pratar om smak. Om vi pratar om bidröna larver, då är det ju vissa av de här larverna jag hittade, eller smakar nu, då var det kammussla. Det var mycket nötighet, det var cashewnöt. Och sådana här smaker, då börjar folk bara känna igen sig och det börjar safta i munnen. För när man väl serverar en insekt så här, då blir det nej tack. Jag har med mig lite frysta larver med mig så kommer ni se att de rör nästan på sig och det ser inte aptitligt ut. Utan man måste bara paketera om det och lyfta fram smaken och kombinera smaken med rätt tillbehör som personen känner igen. Och sen så kommer man bara, nu får jag bara ha tålamod till och inspirera rätt människor så kommer det successivt utvecklas fram. För när vi pratar om foder eller när vi pratar om storindustri eller pulver då tror jag att det är längre i framkanten. Men jag, med ett kockperspektiv då vill jag inspirera de som är lika galna som jag som vill exponera. Oftast blir det foodies då helt enkelt som är villiga att ens testa här. Eller insektsintresserade människor som är här. Ja. Spännande. Mm. Då ska vi gå ut och smaka nu då. Ja. Ja. En applåd.